God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det torsdag 17 december, klockan är 07:49. Men yes, jag ska helt enkelt till skolan nu och jag sminkar mig och så där. Jag har faktiskt idag lagat lite ögonskugga, jag tror man ser. Här kanske man ser. Ja, jag vet inte. Men yes, jag tänkte helt enkelt visa nu dagens outfit. Så yes, det är då det här. Så först har jag en Calvin-tröja som jag har vikt upp här lite. Och sådär. Och så har jag en skjorta under. Och sen så har jag ett par sådana här raka byxor med hål som kommer från H&M. Men nu så ska jag bara packa väskan snabbt, få ner, ta någonting till ett och så ska jag fara iväg. Och vi har spel första timmen och andra har vi konst. Och sen har jag två samhällslärartimmar och sen äldstesdans. Så att jag tror jag måste ha med någon topp till äldstesdans. För det brukar bli jättevarmt. Så ja, det här kommer säkert bli för varmt då. Det är lite skit för jag kan som inte ha sån här stickade tröjor och sånt typ 3 dagar i veckan. För att vi har äldstes och i så fall så får man skit varmt. Så yes, men nu ska jag helt enkelt iväg. Alltså gud vad bilen låter för att det är kallt. Ja men gud, alltså vilket jäkla ljus. Men yes, nu ska jag fara i skolan. Jag borde vara i tid. Men jag har lagat 4 stycken målaxlimpor med ost och smör. Och sen så, alltså det här är så smart. Jag lägger juice i en sån här soda. Yes, det snöar idag. Skönt, hoppas vi får nå snö på julafton. Alltså, man får inte vara med släkten eller någonting. Så det kommer ju som inte alls kännas som jul om inte vi får lite snö. Alltså, då är det nästan helt hopplöst. Hallå! Hola! Aloha! Aloha, we're in Hawaii. Nej, det är liksom snö. Snö på glaset också. Amen. Shit vad mysigt, alltså se vad mysigt ljus nu. Men vi har musik nu i alla fall. Och de håller på att öva de här andra låtarna. Nästa ska du sjunga. Ja, ja, du ska testa, ja. Men vi håller på med det nu. Man ser ju inte ens. Det ska kallas youtuber. Så det. Okej, nu hörni, ser du vad bra stativ? Ja, bra. Ser du, jag har mens. Har du kaffe? Det måste ju ha blivit kallt. Nej. Oj. Det var mitt i skola, 11. Eller? Jaha. Jag missade 2 första lektioner. klockan är 11. Nej, nu måste vi se här. Om din telefon har samma. Den är 13:06. Precis. Ja, din har också sån där blinkande ljus. What the fuck? Jag vet. What the action? Vad har Ellen sagt? Jag vet inte, vi måste se. Men alltså det där är jätteläskigt. Men det är bara det telefonen är på. Ja, men alltså jag har inte sett några andra youtubers som har att telefonerna är sådär. Nej men fy fan vad creepy. Ja. Okej, jag tror det jag sett nu. Ja, alltså det är, jag funderar på ifall det är någon som filmar. Eller alltså typ att den övervakar. Hello, welcome to my new vlog. Men alltså man känner ju ifall den skulle ha sitt då, så borde den ju ha ändrats att, för att annars den skulle ju ha kommit på mig. Mm. Vad har du här? Jag har saft. Nej, det är riktigt god. Det är sån här, det är typ lingon. Okra. Lingon och grapefruit. Grapefruit är bra. Men vad är det för kombination? Ja, lingon. Men nu så ska vi ha... Inte min mask. Nej, den här. Inte min mask. Vi ska ha lag och rätt. Vi hade just samhällslära 5 och vi gick igenom såna här historier som var skithemska. Men det är viktigt att höra om dem. Ja, och inte vara en åskådare. Ja. Kom ihåg. Kom ihåg att inte vara en åskådare utan ta civil courage, hette det så. Vi är i auditorien.
Jag älskar att ha lektioner här. Ja, alltså det här är bäst. Yes. Ja, alltså det är som, för ni ser ju hur skönt vi sitter här. Ja. Ja, och Ellen verkar, oj, Ellen vet inte ens att vi har gått in nu. Så hon kommer stå där utanför och bara, hallå, ska vi lyssna hur hennes busy paus går. Men du ser inte man. Ja, man ser. Hallå? Hallå? Hej. Har du pissat klart? Ja, nu. Okej, vi är i auditoriet. Kommer du? Okej, ja. Mm, hej. Tänk, kommer någon annan in. Ellen, tycker du att alla människor är värt lika mycket? Va? Att alla människor är värt lika mycket. Ja. Tycker du det? Så... Eller det beror på. What the fuck? Men du kan... Men mitt lär är inte lika mycket värt. Nej, exakt. Det går inte. För att se... Man kan behandla folk. Ja, alltså det beror på. Samma... Från början är alla lika. Men sen efter vad man gör så då... Ja, exakt. Du kan nog komma här. Ja, jag tänker komma här. Men ni tar mig. Okej, nu kan du säga. Och så vänta, får jag din telefon? Jag ska se den här. Ja, just det. Vi har tittat på här i blinksaken. Ja, du har också blink. Vad är det? Det? Alla vi har. Men, syns det? Det är Hitler. Hitler är efter oss. Vad fan? Nu har jag freaking jullov, hörni. Alltså, hur nice är inte det? Nej men alltså, åh skönt. Aldo så har jag ett delprov typ bland de första dagarna i samhällslära. Så att, på typ, vad var det, 20 kapitel? Eller 8. Ja, som jag sammanfattar 1,5. Ja, så jag vet inte riktigt om jag kommer hinna sammanfatta. Men, nöja. Skitsamma. Jag tar det som jag kommer sen. Jag har ändå hur mycket tid som helst sen i januari att det hennan sammanfatta. Nej men alltså shit skönt. Och nu har vi haft då äldstes dans sista timmen. Alltså det har varit riktigt nice lektioner idag ändå. Alltså äldstes dans gick också skitbra så jag började äntligen fatta det. Men alltså jag fick så himla varmt så jag fick ju gå och byta om då till en t-skjorta. För alltså gud vad man får varmt. Alltså det är helt sjukt. Alltså så skönt att vara flicka säger jag bara. Som får ha klänning istället för att du måste ha någon kavaj eller något sånt där. Alltså gud det kommer bli så varmt. Men yes, nu så ska jag helt enkelt hem. Klockan är 15.50. Så att vi fick slut som typ 10 minuter tidigare. Så vi ska nu se. Jonas ska ju komma till mig idag någon gång. Men han har träning klockan 7 till jag gissar typ 8 eller 9 eller något sånt där. Så att han kommer ju komma först sen senare på kvällen. Men jag ska se nu vad jag hittar på. Jag hade egentligen tänkt få med mamma. Eller jag hade inte med mamma tänkt att vi skulle få och se på en stol till mig. Men det tror jag att vi skippar. Yes, men nu helt enkelt hem. Okej, så då nu har jag då ätit, eller jag har kommit hem och nu är det klockan 17.17 och ja, jag har ätit lite, jag åt nudlar och ja just det var typ det jag så åt jag Nutella bara med sked. Men nu hade jag tänkt att jag ska redigera. Gud vad trött jag är. Yes, men jag ska redigera så det blir bra uppdatering. Just det, idag ska vi försöka få upp en hylla också. Jag måste se med mamma sen då hon har slutat. Så att vi ska lägga upp en hylla där ovanpå som jag kan lägga. Jag tänker att jag ska lägga typ mina klackaskor eller något sånt där. Så det blir nice, men jag tror det blir senare mot kvällen då, helt enkelt. Ja, jag har typ jullov nu. Alltså det är så sjukt. Alltså när jag kom på när jag höll på och körde bil att alltså på riktigt jag har jullov nu. Alltså det är hur sjukt som helst. Alltså om hur många dagar blir det nu? Om 7 dagar är det julafton. Alltså ursäkta, vad händer? Ja, alltså jag kan inte fatta ännu, men imorgon så, jag vet inte om jag sa det, men imorgon så börjar vi först 10. Så du, direkt vi kommer dit ska vi bara äta gröt. Så att jag behöver ju inte ens äta frukost. För ja, alltså jag äter typ frukost i skolan. Gröt och bröd och sådär. Och sen så ska vi typ vara i klassen en liten stund. Och så slutar vi typ 11. Så vi är liksom i skolan i 1,5 timme. Och då äter vi typ en halvtimme eller något sånt där.
Alltså hur skön som helst. Så att jag kan ju säga att jag har typ jullov nu. Jona har varit i Haparanda idag. Så han har kört. Alltså vad tar det? Tar det typ 4-5 timmar en väg. Alltså han har ju kört hela dagen. Alltså han har ju kört typ 10 timmar. Just det. Kanske jag ska vlogga imorgon ändå, för jag kom på nu. Jag hade helt glömt bort det. Men alltså, jag och tjejerna ska ju göra någon sån här, ha någon tjejkväll imorgon. Men vänta, det blir lite konstigt när Jonas ska komma hit. I så fall ska han jobba som i mitt rum. Ja, nu blev det lite confusing här. För vi hade bestämt att vi skulle ha någon tjejkväll där vi skulle bjuda alla på varsin drink. Jag, Ellen, Fatema och Elin. Just ja. Så då i så fall så vloggar jag imorgon också. Gud, då kommer jag ha vloggat nu 4 dagar i sträck. Yes. Ja, vi får se hur det blir. Jag måste ju typ nästan kika och fråga Jona nu hur vi ska göra. För att inte det är ju som så kul för han då. Och kom hit och sen så ska han imorgon inte göra ett skit. Fan. Nåja, jag får se. Jag ska redigera nu. Nej. Va? Ja. Nej. Men får jag visa din tröja? I love Mr. Claus. Får jag visa dina byxor? Nej, varför är det? Men ser du matchar ju. Oj, hörde du min maga? Ja, men jag har då redigerat den här första vloggen klar. Så den är upp på tuben nu. Oh, se. Ja, men alltså jag har hållit på att skicka nu också massa om imorgon hur det kommer bli. För att alltså det är mycket om det händer, hur det ska bli med tjejkvällen och jag vet inte när Jonas ska komma. Jag vill ju inte, alltså han skulle ju ha kommit idag, men inte vill jag ju vänta till lördag tills han kommer. Okej, så jag tror att jag ska ta den här också. Den här blev leftover från brorsans rum. Så den kanske ska vara så här. För att det blir som ett litet nattduksbord. För det är så jobbigt. Man inte kan lägga någonting på här. Vi brukar lägga det på den här bänken. Typ när man har glas eller någon, när man sitter på den sidan. Men det här skulle vara skitbra då. Och här är den här hyllan som ska upp nu. Ja, alltså, jag tror vi råkar missa 10 cent för att vi hade tänkt att den skulle vara här. Men, ja. Fy satan. Ja, så här blev det nu, men alltså det här går ju ändå. Alltså det är typ binder samman allt. Och ja, den är, ni kanske tycker den är lite högt upp och sådär. Det blir som ett hål där, men alltså, ja. Alltså det har varit helt tomt här, så det är som bättre och det går typ inte att ha det. Alltså det är som bara ut som att, nej jag vet inte. Alltså det stod bara typ ut jättemycket. Så det här blir nog ändå jättebra. Så jag tänkte att det här ska jag ha här. Mamma, det ligger en död fluga bakom min sko. Om du vill ha det där. Jo, jag vill ha det. Det är kanske bättre för skon. Ja, det här blir väl helt okej, eller? Eller? Jag vet inte. Fast det, ja. Men man ser typ inte. Kanske jag ska, men om jag tar det lite längre fram. Ja, men ja. Eller så, det är nästan så att man ska behöva en tavla i mitten. Där, men det blir ju konstigt. Här har jag ju någonting. Jag har den Los Angeles-grejen. Just det, fast den har jag tappat där bakom. Hur är det om jag ska lägga det? Nej, kommer det rymma sig? Får klippa av lite. Ja. Den är ju lite... Man ser ju... Ja, hej då! Man ser inte så att det är en tavelgrej. Det ska behöva en svart ram runt. Ja. Men så är det smal. Ja. The second of truth. Nå ja! Det är helt bra. Mm. Alltså ska jag ha den grejen under, ja, ja. Eller ska jag inte ha? Jag vet inte hur du vill. Det blir typ jättetomt. Men vad kan du ha under det? He's back with the nerf gun. Nej, Biken. Biken, låt mig
ta det. Kan du snälla få jag? Nej. Okej. Får jag? Alltså han kommer ju typ attackera. Jag ser det här. Wow! Alltså Siva jam. Vildlöksbröd och mozzarella sticks. Alltså brorsan testar inte ens. Alltså gud, jag är så himla ovan att den här står här. Alltså det känns som att mitt rum blev typ mindre nu. Och sen är ju den här då. Ja, som ni säkert märker så Jon har inte kommit heller. För han blev så trött och blev så sent och så där. Så han ska typ komma imorgon. Men jag skriver på den där, ja jag är jätteålig nu. Men jag skriver på den där tjejgrejen imorgon så att, ja jag vet inte vad han ska göra då. Nu så tänker jag att jag ska faktiskt duscha. För att jag tror att mitt hår kommer vara ganska nasty. Alltså, det här håller nog inte måtten imorgon tror jag. Nej, jag vill nog ha hellre nytt, fräscht hår. Men jag tänker inte ha någon silvershampoo eller något sånt där. Så att det blir bara en snabb dusch då. Men tänker att jag gör det så sover jag med lockar idag igen. Det är trots allt jullov imorgon så att man får vara lite fin. Och dessutom så ska jag ha tjejkväll sen. Okej, så där hörni. Nu är klockan 00:57 och jag sitter här och redigerar. Jag har precis redigerat klart den här vloggen jag vloggar nu. Alltså det har aldrig hänt för att jag har redigerat klart på samma dag den video jag vloggar. Alltså jag fattar inte varför jag är så röd här. Alltså vad hände här? Det syns som skitbra på långt håll. Eller kameran tar upp det speciellt mycket. Eller nu kanske ni inte ser något mer. Men jag har i alla fall duschat. Så jag ska lägga de där locksakerna. Alltså det där badlocksbandet här. Så jag lägger mina TikTok-lockar. Ses, men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Och har gillat att få hänga med på min dag. Det har ändå hänt ganska mycket. Och ni fick liksom hänga med mycket i skolan idag. Så yes. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Godnatt!